Jag har en kompis också, han är kantor. Han är kantor. Vet ni vad orgel heter på danska? Det heter alltså å. Jo, å. Så det kan ni tänka på om ni är i... Om ni går på Ströget där i Köpenhamn, jag är sugen på en öl och en orgel. En öl, en orgel och en uggla till exempel. Det är en sån, ett klassiskt smörrebröd. Fan, jag ska ha en öl, orgel, uggla. Då får man gå in där på, går man in på ett vanligt ölcafé. Och så går man fram och så säger servitisen, ja, korté. Får man svara då, säger man ja, korté. Och så säger hon då ja, korté, korté. Ja, och så svarar man då, korté, korté. Och så säger hon då, ja, korté, korté, korté. Vad får du lov och vä? Och det är alltså en till rimmande, alltså... servitris. Det är ju otroligt ovanligt. Man kanske träffar en på en dag, men att träffa två, det är ju för fan, det är helt absurt. Men det kan hända, så det kan hända, men det är oerhört smalt, oerhört smalt. Ja, så säger man, korté, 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 vad får du lov av? Ja, så säger man då, en öl, en orgel och en ugglat, säger man. Och så säger hon då, så bekräftar man och säger, och så skriver hon ner då och så ropar hon bort till bartendern. Och bartendern ropar tillbaks. Och hon ropar och han ropar. Det här är ju missförstånd. Han har hört fel. Då har han hört en öl, en orgel och en uv. Men man är vansinnig. Man slår näven i bordet och säger aj, aj! Och det betyder alltså jag går. Nu går jag, betyder det. Jag orkar inte mer, jag går. Det är det det betyder. Så får man gå ut. Man är ju jävligt hungrig. Man har inte fått någon öl, orgel, uggla, alltså smörrebröd. Det klassiska smörrebrödet, öl, orgel, uggla, smörrebröd. Man har inte fått något sånt, så man går in, ser man bredvid, tittar på menyn bredvid. När man är lite mer hungrigare så ser man, fan, här finns ju ett kanon smörrebröd. Det är öl, öl, orgel, uggla, mört, ugn, och lök, lö. Så man tänker, här, det här blir kanon. Så man går ner då i, på det här ölcaféet. Så står det en servitris där och så säger hon... Korté. Och så svarar man då, jag, korté. Så säger hon då, korté, korté. Ja, så får man får ju svara så man säger, korté, korté. Och så säger hon då, vi har stängt. Så det blev, så där slutar ju alltså den Danmark. Så det är slut där med att de hade stängt. Så det är tråkigt. Det är tråkigt.